1153. En kommun är avgiften för vatten 5000 kronor per år i fast kostnad plus 18 kronor för varje förbrukad kubikmeter. Ni som läser kanske om att det 2a har inte flyttat ifrån än. Men när man har flyttat ifrån så egentligen betalar man vatten också. El och vatten. Särskilt om man bor i en villa eller ett hus. Och det ska vi titta på i skriven formell för årskostnaden i kronor om förbrukningen är x kubikmeter. Innan vi tar A, jag trycker på sådana formell så att ni lär er. Så jag gör här B, skriver jag direkt här under B. Så har vi I är lika med. Det står här 1500 fast kostnad. Så det står 1500 plus. Och det ska man betala 18 kronor per kubikmeter. Så 18 kronor per kubikmeter. Och sen ANU då. Jag skriver här uppe så att ni ser. Beräkna årskostnaden om förbrukningen är 85 kubikmeter. Så har vi kostnaden i kronor är lika med 1500 plus 18 multiplicerar med 85. Och då prioriteringsregel 1500 plus där nu då plus 1530. Alltså 18 multiplicerar med 85 har jag räknat 1530. Så har vi 3030 på ett år då kostnaderna, kronor.